morgon och välkomna till ännu en dag i det verkliga livet. Det verkliga livet pågår hela sommaren i princip. Så att ni ska få den här mycket spännande underhållningen som pågår här. Ska vi se om jag har spännande post idag. Det var det inte. Och det var det jag förväntade mig som var dagens spänning, men det skett ju sig. Men nu har vi bokat en camping i alla fall, så vi ger oss av en sväng imorgon. Vi är borta några dagar. Och sen börjar jobbet igen. Ja, det var det. Inget att göra åt. Måste ju börja jobba någon gång så att man får in lite cash. Men det känns så underbart att den här mopeden är borta som stod här. Den var lite i vägen faktiskt. Ja, vi får se vad dagen erbjuder. Jag tar lite rastvila här. Kolla läget. Vad som behövs göras som jag inte kommer göra då. Så häng med. Jaha, vad händer här? Hallå? Ingenting här. Den ska vi inte ha med sig imorgon. Det blir lite mycket faktiskt. Men det är här vi ska bo. Ja. Alltså jag är inte så förtjust i husvagnar. Det är oftast trångt och eländigt och så det här. Man kan inte sitta där för sen ska man bädda och sen är det ingen som, när dagen är slut så, eller när man sovit färdigt så är det ingen som orkar att fixa i ordning igen så man kan sitta där. Sen är det alltid risk för punktering när man tjusar. Så det är ganska mysigt att sitta här faktiskt och när det regnar och så det här. Men som sagt var man sover dåligt och ja, det är trångt och det. Men hade man bara varit 2 stycken någonting så man hade de sängarna där bara liksom så sovit där och så det hade varit öppet hela tiden liksom så att man kan sitta där hela tiden så hade det varit en annan sak. Men jag tänkte en husbil så det var gott det hade varit. Men då behöver jag bara 600 000 och då behöver jag ungefär, ja, vad behöver jag då? Sådär har du räknat ut 42 miljoner visningar på varje video i ett år. Och då har jag inte kommit upp i de pengarna då. Så, nej, får se vad vi ska till lunch. Jag tänkte jag skulle åka bort till loppisen och lämna lite grejer för den här leksaker vi hade i husvagnen som ingen vill ha. Så backar jag ner den blå i bilen och så upptäcker att Klara har haft bilen på ett läger här sist och då har hon fällt det här baksätet. Och sist vi gjorde det så gick det inte att fälla upp igen utan vi fick skära av mittenbältet och sen sätta dit ett nytt bälte. Ja, 300-400 kronor. Vi hoppas det går att fälla upp den här gången för det var inget bra. Det var ingen bra alls. Det gick faktiskt att fälla upp. Vad skönt. Vilken tur, jag tänkte det när vi köpte den. Varför kan du inte fälla sätet? Nu är det bältet jättesträckt istället. Ja. Går antagligen i det bältet inte använda, varför det? För nu är det jättesträckt.
Det har väl låst sig igen då. Shit, jag får kolla det. Ja, det var ju fail på det. Ja. Vad fasiken. Något som bet mig. Eller så var det en brännässla. Har man inte problem så skaffar man sig. Namaste. Nej, hjälper inte. Hej Mimi! Hej Nala! Hej gummarna! Tut tut! Tut tut! Jag har köpt en Nala. Jag har köpt nya skålar till Nala. Ja, blir du glad nu då? Ja, du är också glad. Jag kan inte hälsa på er ordentligt. Jag har inga händer fria. Ja. Oh shit. Det är någon som blir glad att se kaninen. Men nu har hon inte tid. Gistanes. Ja, bältet var kört. Det går inte att göra någonting åt. Bara kapa av. Så vi tar lite rastvila. Och låter hundarna rasta sig lite. Nej, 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 nej. Nej, hon ska... Vad håller ni på med? Öppna. Varför det? Marcus säger att han ska sova där uppe. Ja, jag ska sova där uppe också. Nej. Vi körde senast så den får vi sova uppe. Varför tjatar ni om det hela tiden? För jag vill sova där uppe. Ja, jag vill sova där nere. Men du ska ju sova där. Va? Nej, jag sover där. Du får... Där ska vi sitta och äta, spela kort och ha kul. Den här svängen har jag alltid haft och den kommer jag ha kvar. Ja, om den håller ja, den kanske knakar. Ja, men det gör den på gymnastan också. Ja, vi ser om den knakar. Ja, vi ser om den knakar när du hoppar upp. Jag kan klättra upp en gång för att se. Nej. Varför det tror du inte den håller för mig? Nej. Nej, jag är knubbig. Ja, du kommer inte ens Nej. Det började regna också. Det har regnat i typ en halv. Det här är en kylväska. Och gå upp då. Ja, Pappa, kolla det är på det den nog. då. Pappa, Va? jag går nu. Jag ska... Ska du hoppa upp där? Ja. Ja, får jag se då. Nu ser man ju dina gröna kalsonger. Ja, där ligger det mysigt va? Så kommer jag upp och lägger mig bredvid det här. Nej, Jaha. jag kommer falla. Ja, det kommer nog knäckas då det. Jag tror inte det håller för mig. Du slår i huvudet här till och med. Ja, den där åkte ner till och med när han låser då. Ja, den är så. Ja. Så då ligger jag. Har du egen lampa där med? Nej. Jo. Ja. Den funkar ju inte. Aj då får du sova Får du sova i mörkret. Jag får ta med mina lampor. Ja, det kan du göra. Jag får den att funka. Har vi någon som det bra? Och nu sätter du igång fläkten. Det är bra. Då stänger man av den då. Det finns ingen här. Ja. Nej. Hur gör du Maja? Av lampan funkar. Va? Mm. Usch då, då regnar det igen. Mamma, jag ska sova. Tråkigt väder. Hej. Ja. Man förutser hur det blir bråk om att ligga där uppe tror jag. Nu har vi packat allting man behöver för några dagar på fältet med familjen. Eller ja, i kameramässigt då som man behöver i fältet. Man har packat ner kläder och sånt för att packa imorgon istället för att vi ska inte vara där förrän klockan 3 och ja,
Jag hinner nog packa ihop mina 3-4 t-shirt och lite kalsipper innan dess. Ja, det är så. Vad ska jag göra nu då? Nej. De ser på fotboll inne och jag tycker fotboll är alltså, jag sitter hellre och tittar på färg torkar på väggen än att se på fotboll för det är så tråkigt. Men jag måste säga att det var gott med en pizza nu på kvällskvisten här. Förhoppningsvis ska vi äta pizza några gånger när vi är på campingen. För det finns inget annat att äta där. Men ja, jag är som sagt var ganska så utsugen på pengar just nu. Så det lär inte bli någon på campingen direkt och spendera massa pengar. Det är nog så. Så att det får bli lite mer. Så nästa gång ni syns, nästa gång ni ser mig i den här kanalen som heter Swede TV. Och här har vi det verkliga livet. Det verkliga livet. Ingen glamour, ingen flash, ingenting. Och lite ibland. Så vi syns då och då får ni vara med oss när vi åker till campingen. Och under tiden säger jag varje sekund är en chans att ändra allt. Och för er som fortfarande inte förstår vad det betyder så jag har förklarat innan så säger jag en gång till att varje sekund gör du ett val i ditt liv. Att gå det hållet eller ja, vad det är. Och varje val, varje sekund är en chans att ändra allt. Så med det säger jag tjingeling, badring och vi syns nästa gång. Ha det så bra så länge. Hej då!